Falu fängelse byggdes mellan år 1842 och 1848 och togs i bruk 1849. Fängelset var aktivt ända fram till 1995 då det stängdes. Fängelset byggdes av fängelserallare vars uppgift var att bygga fängelser i Sverige. Fängelset var Dalarna länsfängelse och ett av cellfängelse, vilket innebar att fången hölls helt isolerad från andra fångar. Fängelset har genomgått många ombyggnationer och renoveringar från 1849 till 1995, men husets exteriör är fortfarande nästan oförändrad. Fängelset har inhyst många kända personer som till exempel Lars-Inge Svartenbrandt som flydde från fängelset 1963, men även Svarta Hästen och Jutta som dömts till döden för ett dubbelmord i Leksand. I källaren finns ett museum som berättar om fängelsets historia med massor av föremål samlade av för detta fångvaktare. Där finns också en bevarad mörkercell för de som misskötte sig. I denna karga och nedstämda miljö borde väl finnas energier kvar. Här har det till exempel suttit människor dömda för våldtäkt och mord. Många fångar hade säkert psykiska problem då fängelsets hårda miljö tärde på psyket. Vad sägs ha hänt här då om vi pratar om paranormal aktivitet? Det sägs att kvinnan som stack en kniv i ryggen på sin man under bröllopsvalsen fortfarande dansar här. Man ska även höra ett spädbarn gråta förtvivlat och en rufsig gestalt ska även ses röra sig genom rummet sökande efter något förlorat. Nere i den beryktade källaren har många även blivit rädda av ett plötsligt slammer. Låt oss starta vår undersökning och se vad vi kan dokumentera under natten. Boxen. Du kan ju sätta den på stolen om du vill. Sådär. Jag kan säga det. Ser du jag med? Nej, det är inte så. Hallå. Okej. Vi är hemma på de gamla fängelsecellerna. Där folk har upplevt obehag och att någon har gått in här på natten. Det är vad ryktena säger. Upplevelsen. Ja. Det är obehagligt här. Det är så... Hallå. Det är så någon vissling. Jag tycker inte. Hallå. Är det okej om man ligger i sängen här? Lite blinkning på där, inte mycket. Ser du? Mm. Ja, jag ska visa upp lampan där, den gröna lampan. Eller ta upp den gröna lampan. Hallå. Jag heter Joel. Maria har vi där. Tobias här. Vad heter du? Var inte blyg, jag kom fram och prata. Här var det. Är det okej? Jag ligger här i sängen. Finns det någon fånge kvar här inne?
på näsan. Säger du? Hallå? Är det en kvinna här inne? Är Jutta här? Ska någon presentera sig? Hallå? Men jag ska komma och ta på den gröna lampan. Sätt och ta på den. Kom och säg mitt namn. Du går att sitta här i fängelset, i en cell. Det är jobbigt. Är det någon här som har varit där nere i den där gamla isoleringscellen i källaren? Nej. Väldigt dåligt. Tror du mig? Det är ändå bra. Ja. Ja. Väldigt svårt. Väldigt fin kvinna. Ja, visst. Så det är ingen som är kvar här som har varit nere i cellen och fått straff och hamnat där nere i isoleringscellen? Dog det här på fängelset? Kan du säga ditt namn? Kan du säga några av våra namn? Vad heter de som jobbar här? Hur många energier finns det här? Väldigt svårt. Väldigt svårt. Tre. Ja, jag fick också en rätt. Tre. Det är öron jag har ju. Ja. Inga vaxproppar här. Nej. Nej, men det är väldigt svåra. Sen har ju vi våra huvuden är bakom. Ja. Om vi gör så. Ja. Vilken skillnad? Ja, kom igen. Börja prata. Nu börjar det bli action här. Okej, Jutta. Stämmer det att du var delaktig i ett mord? Den svarta hästen här då? Jutta, är du skyldig? Det dunsar, det var inte gott. Är det någon som ligger ovanför mig här? Är det två i cellen? Nej, Mattisson. Mörk mansröst. Nej.
Okej, men hur kan du svara om du inte får här? Jag tycker jag sa ja, men okej. Okay. Typ såhär. Så. Det lät som man så väldigt kort svar. Ja, du sa det nej. Du, ja, men det är en man helt klart. Vilken båd det här. Om ni är en man här inne, kom fram till oss och prata. Vi vill vara väl, vi vill kommunicera med er. Vi vill få lite bekräftade... Vi får lite bekräftelse på att det finns energi här. Vad sa han här? Jag tänker inte säga... Nej, jag tycker det är en guestbox. Ja, exakt, guestbox. Det är ungefär, ja, vi... Så när jag säger det så här... Jag är så van att säga det. Frula, du skulle... Jo, frula, du skulle... Jo, frula, du skulle... Jo. Det är alltså samma person också. Ja, samma röst. Okej, vi verkar ha en man med oss här inne. Har du suttit i den här cellen? Har det här varit din bostad? Som fånge? Kan du säga vad du heter? Presentera det. Vad heter du? Jag är en kvinna. Var du soldat eller var du för motståndsrörelsen från Norge eller någonting? Vad tyckte du om tyskarna? Det lät inget bra, va? Om ni vill att vi ska gå härifrån så måste ni säga det. Vilma. Lät du komma? Nej, det lät inte. Ja, det lät inte. Jag fick honom på stan bild. Mm. Fast, nej, det är svårt, jag sitter bakom och åker igen. Ja. Det är lättare att göra så här. Mm. Jag vill att du ska få upp ljudet där, perfekt. Okej, men... Då går vi till cellen bredvid då. Precis. Vi skulle uppskatta om ni kunde säga hej då eller om ni verkligen blir bra med oss och säger någonting. Så vi vet att vi verkligen måste gå härifrån. Vi respekterar er. Och vill att vi går härifrån så gör vi det. Ska vi gå? Mm. Ja, vi går då. Bara så ni vet så ni kan fortsätta prata. Ni ser att gärna slå ner den här apparaten som ligger på bordet här. Den här apparaten som ligger på bordet här. Den här apparaten som ligger på bordet här. Jag kan ta den där. Så sänker vi skruv här. Sängen. Det är så vitt.
Okej. Okay. Nu har ni chansen. Nu är det ingen som håller den där svarta apparaten. Kom fram och prata nu. Är det okej om en kvinna är med här? Linsen. Kan ni se oss här inne? Kom och lägg dig i sängen. Lycka på. Är det någon som ligger i sängen? Kommer vi att störa dig nu? Vill ni att vi ska gå härifrån? Eller? Ja, det är lätt. Okej. Absolut. Vi respekterar det. Så vi stör dig alltså. Stör vi dig? Tänk på det nu. Oj, jag tror det är knappt. Men det gör det inte. Stänger av så tog. Sätt dig på stolen eller sätt dig på andra. Fångar fick sina domar här i tingsrummet. Lät som en dom. Är det någon här inne som är ledsen? Finns det en bil i den här salen? Och många fångar har fått sina domar här. Satt domaren här! Domaren här! Kommer den här! Ja, jag får ta höra. Vad sa du? Satt domaren här!
Hallå? Vems stol är det här? För här du stod när du fick din dom. Stod det här någonstans där jag står nu? Här. Fick du ett dom då? Hur länge du ska sitta i fängelse här? Hur kändes det att sitta i fängelse här? Var det lätt att sitta i fängelse här? Det var jobbigt. Hallå? Ett svårt hej. Alltså, var är ni? Mm. Ser ni den här gröna lampan på bordet här då? Någon som kan komma fram och ta på den? Ja. Ja, vad har du upp där? Det var lätt som en kvinna. Ska jag få vända dig på? Jag sa något där. När du sa att någon som kom och gör lampan, då var en man som sa. Ja. Vi kan ta på den sen när vi går härifrån också. Vi skulle vilja veta om de energierna, ni som är här, kan ni se oss här inne? Ja, det är bra. Ingen som kan presentera sig med sitt namn. En öppnappare. Stämmer det att vissa energier kan se oss och vissa energier kan höra oss? Stämmer det? Det har suttit en domare i den här stolen och delat ut domar till fängelsefångar, till intagna här på fängelset. Stämmer det att en domare har suttit här? Det är okej att vi är här inne. Nej. Eller var det? Ja, jag tycker att det är lite mer. Okej. Så vi ska gå härifrån. Ska vi gå nu? Kan du inte säga namnet på någon av dem som jobbar här? Är ni rädda för oss? Är ni rädda för oss? Kan ni se?
se Maria som står där? Ser ni Maria? Jag har en grön lampa ni kan ta på om ni vill. Och gärna komma och ta på den. Eller på mig. Men ta på min hand, ta på min. Ser ni Maria? Ser ni mig? Kan ni säga någon av våra namn tydligt? Säg ditt namn. Vad heter du? Kvinn och man? Ja. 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 Är Jutta här? Glider du runt i hela fängelset än idag? Jutta? Nej. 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 Jag tyckte hon låter, så det är svårt att veta om det är ord. Ja, precis, men det är ett svar. Mm. Vem är det som svarar? Är det Jutta som svarar? Eller är det någon annan som svarar? Du uppskattar på namn. Källaren.
Det är det som jag säger, det här som är svåra när man går. Det är jätteläskigt. Man ser inte, precis. Så. Hallå! Är det någon här nere? Från vårdsanstalten. Hallå? Jag har luktat på mig. Är det någon här? Någon som kan se oss här nere i källaren? Finns det några vapen vi kan låna här? Är det okej om vi lånar en kavaj här, en uniform? Är det okej att den hänger där, apparaten? På den där gamla kavajen. Hallå? Någon kommer fram och kommunicera med oss. Kan du få någon av uniformen att röra sig? Kan du ta på oss uniformen? Har du en uniform eller vad är det? Det är kanske inte här. Kavaj eller... Kavaj eller... Är det någon som är kvar här nere i källaren? Hallå? Jag ska säga vad det är för ting jag pekar på. Vad är det för ting jag pekar på? Är det okej om jag lånat vapen här? Vilket jävla grej, det är stort som helst. Jag tänkte, jag var 500 år gammal. Jag måste inte vara tillbaka, det måste vara till annan. Såg där trä, eller liksom... Såg där något trä, eller? Just det här påminner om vapen. Sen kanske det var betydligt vassare då. Det ser ut som att det var tillbaka. Det är jävligt stort. Det är så kul att det var trägen. Men det är ju precis utbildning. Har vi någon med oss? Är det någon här? Jag tror att vi är i cellen. Alltså, du är också lite gammal lukt nu. Sitter en riktigt gammal cell. Isoleringscell.
Han låste dem in de värsta fångarna som betedde sig som svin eller orsakade kaos på anstalten. Så här såg de på en träbrits. Visst är de här ljuden ska komma på fantänden här? De har toppen här så lyser det upp. Kan ni se att vi sitter här nere i cellen? Är det okej om vi sitter här nere i cellen? Är du här? Snart så händer en intressant sak som får oss förbryllade och vi plötsligt hör ett dunkande ljud utanför cellen. Vi hör detta dunkande även om vår speedbox SPL var igång, så ljudet måste vara i närheten av oss. Lyssna hur vi diskuterar detta så kommer inom kort komma med eventuella ljud som kan tänkas vara det vi eventuellt hörde. Har du skönt att sova här? Som har suttit i den här isoleringscellen. Var inte rädd, kom fram och prata. Det är inte så bekvämt. Där kommer en röst. Vad sa hon? Lät du din röst? Ja, hon sa nej tror jag. Jag trodde också, det lät som jag nej. Jag frågade, var det bekvämt att ligga? Nej. Är det någon som är ledsen och arg? Som har varit inlåst här? Det var jättekallt. Ja, det är så det är. Ja, det är så det är.
Var det kallt här inne? Var det satt i cellen? Det känns kallt här. Men... Det känns kallt här. Men... Kallt här. Men... Är någon här nere i hörnet och gömmer sig? Hallå? Var det någon som lät utanför? Slog på dörren förut? Ja, det är någon som är där. Det är sant. Jag tror att om det finns en spindelnäten. Jag tror det var den här dörren som... Den lät ju längre bort. Liksom. Ja. Fan, men det gick här. Och sen jag kom inte upp i den här nivån. Ja. Det gick här. Och så sa... Ser jag ner här. Och sen är det någon typ... Om jag sparkar på dörren här nu då? Ja, det lät, lät lite längre av, längre bort sen. Längre bort? Lite mer... Dum. Men är det sant? Det känns som någon som tog mig hållet precis när jag klev ner här. Du ser inte om det är någon spindelnät från oss heller. Det ser inte ut om det är något. Jaja, det är inte så. Det är det där för det. Japp. Jag tänker på den dörren om det är någon som sparkar på den. Vad ska man sparka på den? Det måste vara någon som ska börja här borta. Den här då? Jävlar, jag glömde bort den. Mannen vid skampålen. Nej, den är lite skit. Det var inte den här gallerdörren då? Ja, det kan ju förvisso ha varit. Nej, det låter ju inte. Det var liksom... Vet, kolla, lyssna. Jag sparkar på det här, det låter ingenting. Det var mer... Jag tyckte det var som någon som sparkade på dörren, typ såhär. Ja. Vi går vidare här inne. Ja. Nej, inte sant. Jag har den där äckliga långa korridoren där borta sen. Hallå! Kom igen nu! Vad ska vi prata? Hallå? Hallå? Finns det någon här? Kan du säga vad du heter? Kan du säga vad det är för ting jag pekar på? Vad är det för ting? Det är gamla, luktar gamla kläder liksom. Verkligen. En massa lukter. Ja. Det är ingen som vill prata här nere i källaren. Det här som vi trodde att det skulle vara mest energi som vi kommunicerar. Det här som hoppar. Vem har gjort den här dockan? Är det okej om vi tar dockan med oss hem? Det är okej att jag tar med mig dockan hem till mina barn. Är det okej?
Vem har gjort den här dockan? Ni vet att alla saker här inne är tillverkade av fängelsefångar, intagna, som har suttit och gjort det här i sina celler. Vem har gjort den här dockan? Kan du säga ditt namn? Jag känner mig lite kyla på min röda arm. Här, det är kallt här inne, det är snö. Jag ska säga vad det här är för någonting. Det är jag som låter. Vad är det här för någonting? Vad är det för instrument? Jag tar trösten nu. Ja. Hallå. Kan jag låna någon kniv här eller? Väldigt mycket vapen. Det är lite mycket. Dammigt antal också. Hallå. Linnea, finns du här nere? Arthur är lite fram. Intern 226. Kom fram. Säg ditt namn. Vad heter intern 226 från 1895? Vad heter du? Det här också, jag ska få inte några ansikten. Det är som en sån spindelväv. Jag är liksom... Jag vet. Eller ja, jag vet inte vad fan jag ska... Hallå? Är ni rädda för oss? Var det någon som tog på Joel? Kom och ta på mig. Du är lite mer ödesvård. Det är precis som att vi kan gå här, va? Mm. Jag tror, om jag inte är riktigt... Mm. Alltså, det kommer bli gränsfall om det inte. Alltså, det är lovar. Är det någon som är och pillar på dig, eller? Det känns så där. Nästan är det så jävla kallt, så jag vet inte. Vi kommer vara här inne. Gå in här. Du spyrt oss. Welcome to paradise. Hallå. Det är Jesus här. Ja, ja. Jesus, varsågod. Åh, det är fan vad jag har haft det. Det är inte bra. Dansar du? Hallå. Finns det energier här som än idag sitter här, aj, sitter här och ber? Är det någon som är här inne och ber just nu? Jättefina tavlor här på Jesus och Maria och en bibel med kors här. Jättefint här. Typiskt kristet. Är det någon religiös människa kvar här nere? Jag måste kolla här. Du är ner på en spel. Du borde få spela. Du som är längre eller inte. Det är ingenting. Finns det ett liv efter döden?
döden. Tala igenom den här apparaten här. Det genererar vitt brus. Tala igenom det. Kom in magen. Jag tyckte jag hörde något. Det är som Saga. Mm. Är det någon som har dött här nere i källaren? Jag kan dörr för snälla igen. Det är så intressant. Det är en dörr som är stängd. Är det någon som tycker om den här sängen? Är det ett brummande ljud här? Eller? Ja, det är... Det har något med trappmaskinen. Ja, den är rätt som en röst. På andra sidan finns det lite för den stora värmekvallan. Okej. Okay. Hallå? Är det någon som kan se oss här nere? Finns det någon fånge som vandrar här nere? Prata igenom den här apparaten. Jag tycker jag har ett ljud när man kan. Gå fram och prata igenom den här apparaten. Ja, det är mycket. Det är den som är skrapad på golvet. Mm. Jag hörde något det också. Det kan vara mellan 8 eller något. Är det någon som vill prata? Var inte rädda. Är det någon fånge som går kvar här nere? Som vandrar i källarna? Har någon dött här nere i källaren? Väldigt svart. Mm, det är jättesvart. Det var jag som gick emot en dörr. Knastra inte med den där nu. Mm. Här knakar det fint i golvet. Mm. Allt knakar det här. Vi ska sätta oss här. Mm. Vet du om här är här? Komma fram och prata med oss. Jag tänkte ge en dom idag. Finns det någon här som behöver ha sin dom? Tänkte döma dig till livstid. Är det okej? Om det inte är okej, försök att göra något ljud här inne. Slå bort pennan eller gör någonting här inne så att du vet att du är här. Att du inte godkänner domen. Döms utifrån.
Korridoren. Kan jag få någonting att dra i gardinen eller gör någonting här inne så jag vet att det här. Finns den fjärde tidsdimensionen? Finns det ett liv efter döden? Det är någon som är lite... springer. Fortfarande. Är det någon som sitter här på någon av stolarna framför oss? Kan du knacka efter mig? Men det lät som här. Kan vara elementen då? Varför går det just två dum? Ja, jag gjorde det så här. Då ska det komma. Fast det kommer typ så här. Först. Och sen. Men det var ju två dum. Ja, visst. Kommer det var det. Ja, det var det. Ja, det var det. Så här. Vi är småvarma här, men ja, det är ju väldigt sammanträffande om det är så. Det här är ju kall. Jag tyckte det lät som att det kom härifrån någonstans. Det här är varmt. Det lät som att det kom härifrån. Det här är ju elementen. Det är ju, alltså, du vet att de där kan ju låta det. Så nu känner jag någonting i skallen här. Ja, men jag tyckte att det kom där bortifrån där du står nu. Ja. På andra, det jag sitter på andra sidan liksom, det jag sitter ifrån. Är det någon som är här? Finns det någon gammal fånge som är här inne i den här salen just nu? Nej, vad är det så? Ja. Jag tänkte fan dig. Ja. Är det någon fånge här inne? Just nu. Jutta, finns du här? Hör du det så lätt? Antingen kom du utanför... Eller så var... Det kom inifrån det rummet, men om det var inne i rummet eller om det var utanför... Ja, det är köket där inne. Men det är ju... tjocka väggar. Ha en dörr. Gör ett ljud. Så hör vi att du är här. Min mage. Alltid. Ja, kom igen. Det här hör du också. En gång till. Nu lät du bort ifrån dörren.
Nästan samma ljud som inifrån rummet. Vad säger du? Ingångsdörren här, det var nästan samma ljud där borta som inifrån det rummet. Mm. Är det någon i köket? Ska jag kolla om det är någon i köket? Jag tror inte att det är någon. Jag tror att det är kylskåp. Måste vara kylskåp i skåpet. Och sånt plingande ljud kring. Säker? Ja. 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 Här är kallt, men här är sten. Hallå. Hallå. Nu kommer vi. Här inne satt vi. Så det är en bit ifrån. En bit ifrån. Kvinnan här nere. En bit ifrån. Vi tror att här uppe. Det lät precis som att det var någon som sparkade. Typ, det är samma ljud som fick. Okej, jag vill låna av bakom dörren här. Men det var ett plåtljud. Det här plåtljudet. Det var det som var intressant. Och det plåtljudet lät som. Ja, det är en trädörr som var plåtljudet som var från. Förut så hörde vi det lät som någon sparkade på plåt. Eller när vi satt inne i cellen här nere. Och det står så hörde vi en duns. Och den dunsen tror vi kommer från här. Det finns inget som en av en falsk skottkärra utanför här. Utan man måste tränga sig igenom en liten plåt som är ganska stor. Det är inte så mycket man kan tränga sig igenom. Dunsar. Och så ska man stå där. Dörren är ju ett trä. Vi satt det där så att det regnade, att det var så kraftiga smällar som det. Och ingen kommer in på området eftersom det är en mur med taggtråd och alla dörrar är låsta och stängda. Så att det var mycket skor där inne som sagt. Så det är en bit ifrån. Det var det där köksbordet också. Det var, precis. Jag kände att vi tror att här uppe, när jag hoppade över sladden här. Det lät precis som att det var det gick över sladden, någon som sparkade, kände jag. Typ något, det är samma ljud som fick tog liksom i håret på dörren här. Men det var ett plåtljud. Kolla i sådana plåtljudet. Så att det hänger någon. Det var det som var intressant. Plåtljudet lät som någon tråd och något slag. Ja, det är en trädörr som var som plåtljudet kommer från. Precis. Där har jag, precis. Det kan nog vara det ändå. Precis, och det kanske har hängt ner, så det är nog helt, det kan vara det som jag fick i håret. Jag såg ingen spindelväv då, men nu, det ser man ju ganska bra nu. Så det är nog helt naturligt. Men det var just med när det sparkas på dörren, så det var intressant. Men ja, men det är bra att man kan, för det är ju klart att det finns spindelnät överallt här i källaren och resten av våningen också. Men just här är ju väldigt gammalt. Så här kan jag tänka mig att liksom vi går in någonstans i cellen så kommer det garanterat vara spindelnät lite överallt. Men vi väntar in Tobias som ska komma här. Tänk så vi går in i cellen sen. Men är det någon som vill kommunicera så kom gärna fram och prata. Säg någonting. Säg ditt namn. Presentera det. Jag heter Joel. Här är Maria. Tobias är på väg ner snart. Vad heter du? Kan du ta på någon av kavajerna här, uniformerna? Kan du ta på och rycka i någon av dem så vi ser att du är här? Tobias kommer, va? Så stäng det. Kan du ta på någon av kavajen? Kavajerna. Dra i ärmen någonting. Gör någonting så här. Så vi vet att det är här. Och den här låter ju inte heller. Det är ju en plåtdörr. Men det är alltså, en tung järndörr. Alltså det här är ett helt annat ljud. Jag vet inte, jag tycker inte det lät sådär, men... Nej, det var inte ett sånt ljud. Jag hörde det fast vi hade spiritboxen en gång, det som är intressant också. Då måste det vara ganska kraftigt ljud.
Ja, det lät jättehögt. Jag stod ju vid dörren precis in till cellen. Ja. Det var jättehögt ljud. Du satt längst in där. Och jag hörde det ganska högt. Så det måste ha varit väldigt högt. Och om det är så väldigt högt ljud, då måste det nästan komma härifrån. För att det skulle komma därifrån. Då ska alltså ljudet... För det första, vad skulle kunna... Det är en grind där, men den låter inte alls samma. Det är en stor stegelsten som står för... Som står framför den. Så jag vet inte hur man ska kunna få den... Det ljudet vandra hela... Visst kan det studsa, det i sten och grejer. Det droppar utanför. Där har du. Men sådär låter det. Och det där är ju helt normalt. Det där är droppar. Det är vattendroppar. Som droppar på skottkärran. Precis. Och det var det första jag tänkte på. Men de där skulle vi aldrig höra om vi hade en spiritbox någon gång. Vi lyckades dokumentera två misstänkta ljud från vår webbkamera, där den första är när vi undersöker isoleringscellen med vår SP11 och den andra då det är alldeles tyst. Kan detta vara ljudet vi hörde? Var kommer det ifrån? Är det från dörren eller våningen ovanför? Och vi hade ju hört om någon var här nere också. Då hade vi hört någon springa iväg. Precis. Då hade vi hört fotsteg. Precis. Vi ska se vad Tobias kommer och kika runt. Som sagt, det är mycket gamla vapen. Vad var det där för någonting? Vad? Vad var det där? Du kom inte emot det här hänglåset? Nej, jag var inte ens i närheten. Det känns precis som... Det känns nästan som att det är en beröring här. Jag tänkte inte om du hade jag någon lös tråd någonstans. Har du någon lös tråd någonstans? Inte verkligen. Oj, vad såg lite bra. Ja, det var... Oj! Nu. Försöka. Ja, jag vet inte, det känns precis som... Jag drog upp så här, känns som att någonting tog mig på sidan. Och jag trodde först att det var, om det hängde någonting från... Ingenting som syns i alla fall. Vad fan skulle det kunna vara? Jag har inga trådar eller någonting. Ja, det är som sagt, det är lite annorlunda stämning här nere. Som sagt, det är mycket gamla redskap. Gamla hänglås. Och... vapen. Schackel. Ja. Det här ser väl ut som någon typ av... Ja, det är väl en sån här avrättnings... Det är väl en yxa där. Kan gissa på. Det står... Den här alltså. Ja, det står gammal bila. Ja, precis. 1800-tal. Så vi har ju den de hugg huvud av folk på. Ja. Gissa på. Du ser ju här. Det är ju samma. Vet du det? Eller mindre. Ja, du ser inte det, för det är för mycket i ljus. Den här är rätt fantastisk också. Den där måste ju vara någon typ av... Ja, jag vet. Det är för halshuggning. Tror du det? Ja, det står där. Står det där?
Det är en kopia av slagsvärd från 1500-talet med tvåhandsfattning. Används bland annat vid halshuggningar. Du förstår vilket... Alltså den är ju... Ska man säga? Den är enorm. Ja. Och tänk dig, och den lär ju väga en hel del också tror jag. Och sen ska du liksom hugga med den där. Vilka grejer. Ja. Och sen har vi lite svärd. Sagt och det. Mycket intressanta saker. Gamla uniformer och grejer. Vi kan gå ner här då. Yes. Jag vet inte vart det var. Här har man en väldigt skumlukt här. Nu är vi inne i den gamla cellen. Den här tröskan. Precis. Och det var här en kvinna svarade oss. Tobias via spiritboxen sa... Han frågade om var det skönt var det att ligga här. Bekvämt. Han fick ett svar nej. Det var enda ERF vi fick här nere i källaren. Vi fick bara en ERF här nere, tror jag. Alltså som vi har filmat och dokumenterat. Och vi hade två innan. Ja, så vi fortfarande gick runt. Precis. Liggande. En kvinna då också. Ja. Varav ett svar var nej. Precis, och det hörde jag för jag var utanför. Men då hade vi inte kameran igång. Vi testade bara spiritboxen nere. Men det här stället är väldigt, ja, det är ganska stort. Jag tror man skulle kunna tänka sig att det skulle vara mindre, men det var liksom en säng och så har det liksom toaletten i kanten där du sitter nu, Maria. Där har du toaletten. Jag sitter med. Ja, precis. Jag sitter nästan på den. Ja, du sitter med mindre på den. Så att du hade liksom toaletten och sängen tillsammans. Och så det här låg man med huvudet då. Så jag vet inte vad det var för typ av madrass man använde heller. Tror inte de hade någon madrass? Nej. Det på rundvandringen, ja, någon filt måste man väl haft och dragit över sig i alla fall. Nej. Tror du inte det? Man hade bara de kläderna, fängelsekläderna. Då kan jag tänka dig kallt måste bli. Liksom, den här, ligga med huvudet på den här. Det är ju bara trä. Det är ju inte ens skönt liksom. Det vi fick berättat var ju att de hamnade här nere, de hade de kläderna som de gick i, sina fängelsekläder och ingenting mer. Och utanför den här dörren, det är en gallerdörr där, så satt en vakt iklädd en tjock päls. Han hade en lång stav och den använde han för att peta på den som var här inne om den var still för länge. Ja. Framförallt på vintern då för att se att de inte hade frusit ihjäl. Och de var tvungna att gå upp och motionera eller för att hålla sig varm. Och som sagt, det är sten här. Och sten, liksom, det är som en kylrum i mer eller mindre. Nu är det november när vi undersöker här. Och det är liksom ingen direkt kyla utom. Ja, det är lite ruggigt väder, men det är inte minusgrader. Kan du tänka dig att det var minusgrader här? Och den här kalla sten och så måste kyla det här rummet. Och du har bara dina egna fångkläder. Och sen en träsäng eller träbrits eller vad man ska kalla det. Och sen så inte ens en kudde för att lägga liksom huvud på och antagligen ingen filt. Så det måste ha varit väldigt kallt att ligga här. Och ja, jag vet inte, det är svårt att föreställa sig hur man skulle må och liksom sitta här. Och där satt man inte bara en dag, man kunde ju sitta ganska länge här. Jag tror alltså 3-7 dagar dömdes man till straff här nere. Ja. Och tänk 3-7 dagar här i det här kalla rummet. Och liksom inga fönster. Det kan jag tänka mig att det kan vara många som blev lite halvknasiga efter en sån vistelse här. Frågan om man lärde sig någonting av saker och ting. Om man lärde sig liksom att ja, det kanske inte var så bra det jag gjorde för jag hamnade här nere. Här vill jag inte komma fler gånger. Men det finns ju ingenting liksom, det är ju bara en säng. Jag vet inte om det kunde ha funnits någon typ av litet bord eller någonting här, eller så låg man bara och sov här liksom.
låg och sov och liksom väntade på att man skulle få komma ut då. Det är det enda jag kan tänka mig som man kan göra, för det går inte att göra någonting i det här rummet. Det är för litet liksom, och klart de andra cellerna är inte så mycket större de heller, men det var i alla fall inte stenaktigt som det här. Det här är liksom väldigt ogästvänligt. Ja, det är inte högt i tak heller. Nej. Det är ju, går man i mitten så kan man gå rak, men kommer man upp på kanterna så får man ju gå. Precis, dit, det är som runt, som det är liksom högst mitt i gången här. Sen så är det liksom rundat neråt. Som en, vad ska man säga, kulvert eller vad man ska kalla det. Där är rundningen. Ja. Och liksom det är ju ganska ogästvänligt och jag kommer Tobias. Så att här skulle man ju inte vilja hamna, och hamnar man här så borde man inte vara intresserad av och liksom komma hit några fler gånger. För det här stället var ju riktigt otrevligt att lyssna till. Sa just det, bara fångkläderna att sitta här. Du hade ingen kudde. Nej. Du hade ingen filt. Och lägga sig på den här träbänken, eller träsängen ska jag säga. Mm. Och en sån träkudde liksom. Och sen har du toaletten. Det är samma. Det är ju misär. Ja, verkligen. Fötterna på toalocket. Det måste ju stinka oerhört liksom, leva här nere i 3-7 dagar. Ja, det kan inte vara okej. Okay, alltså, fy fan. Frågan om man lärde sig någonting. Jag sa det just till Maria. Alltså, om man var här 3 dagar eller 7 dagar. Mm. Då vill man ju förhoppningsvis aldrig mer komma hit. Och då måste man ju sköta sig. Annars hamnar man här igen. Ja. Och, men det är klart att de som nu var nu den här delen, jag vet inte när de var det på 1800-talet kanske, man höll på i början av 1900-talet här. Ja. Inte liksom 50-60-talet tror jag inte man använde det här på det samma sätt. Nej. Utan det var ju tidigare. Precis. Men ja, vilka grejer liksom. De fick inte ens se varandra på i slutet av 1800-talet. De fick inte ens, när de var ute och motionerade på gattre, vad ska man säga, gårdsplanen utanför här, precis utanför fönstret här, där smällde i dörren här. Hade de huvor? Då hade de huvor på sig. Hår för ögonen? Ja. Och så att de inte skulle kunna veta vem som, vad de heter eller någonting. Men de måste ju kunna prata någonting när man ändå är ute och går där liksom. Men ja, jag vet inte. Men de var ju avskilda, det var ju 10 långdragna rastgårdar. Aha. Och så var de indelade i 3 sektioner vardera. Okej. Okay. En närmast dörren och sen mellan och en sen längst ut mot muren. Okay. Så de kan inte ha haft kontakt med varandra heller. Och tänkte du liksom inte ha någon kontakt alls? Får inte se varandra liksom, man verkligen, ja, verkligen tar bort människovärde för folk. Ja. Här har vi också massa böcker. Ja, polisunderrättelser. Ända från första världskriget, va? Ja. Första världskriget. Eller det var 1938. Ja. Här är andra världskriget. Första världskriget var... Och här är längre tillbaka i tiden. Ja, 1885, 86, 87, 88, 89, 90, 91. Här börjar första världskriget. 1918. Men det är ju... Eller det är ju... 1900... Jag skulle säga... Fan, står det? 1912, 1913, 1914. Riktigt gamla grejer alltså. Den här är från 1885. Ja. Alltså, det är som att man läser svenskan här i liksom. Mm, det går knappt att förstå. Prejudikat. Diverse underrättelser. En helt annan svenska. Efterlyste personer. Aflyssningar. Alltså, man hade en annan stavning också. Ja. Stulen och bortkommen egendom. Ja, det låter ju mer normalt.
Är alla knivar och allt redskap de skapade, har vi visat tidigare. De skapade pipor och slangbälla och knivar och de byggde allt möjligt. Från tandborste de hade gjort till en kniv. Som jag såg någonstans, som jag inte ser nu. Jag menar, en tandborste. Och sen han har gjort en nyckel också. Eller kanske inte gjort, kanske har snott en nyckel rättare sagt. Ja, en del av de här grejerna kan ju vara grejer som... Titta på pipan till exempel. Den där pipan där. Där har vi en pipa. Där har du tandborsten också. Ja, ja precis. Men den där pipan, mm, tänker jag att någon har använt. Ja. Alltså att det är någon som har haft den som sin egen tobaks... Alla sprutor som det heter där. Ja. Och även där, ja, har du sprutor där också. Där ser ju så här jättegamla sprutor. Ja, lite nyare. Mm. Men de där ser ut som några gamla... Början på 90-talsfilmer. Precis, ja visst. Ja. Det ser riktigt gamla ut. Ja. Som nålar var säkert bra tjocka. Ja, det... Jag tänker på så här amerikanska filmer, du vet. Såna här, mm, mentala asylum. Så de gav patienterna massa... Injiceringar. Ja, vi går vidare. Fakta tuskan. Ja. Ja. Vill vi gå in och kolla här? The darkness. Hallå. The darkness. Hallå. The darkness. Hallå. Kom igen. Ja, ser man inte speciellt mycket. Jag kör om visitering. Visiterar honom. Inne i cellen. Jag tyckte jag hörde musik. Ja, jag tyckte också till lite. Men någonting, men ja. Jag tror det var en maskin först som gjorde ljudet. Fast det lät det därifrån? Ja. Ja, jag hörde också därifrån. Det lät nästan lite du... som gitarrspel. Typ korta toner. Några små. Ingen. Ja. Jag hörde det, men jag tror det var en maskin. Och så spelar på gitarren där borta kanske på vägen. Ja, den hänger ju där. Det är tre strängar på den. Just tre. Ding, ding, ding. Oh, vilken rysning jag fick. Ja, det är tomöjligt. Vi kan ju gå dit. Den hänger inte så långt från här. Det är någon som spelar gitarr här borta. Vill ni ha vår uppmärksamhet? Ja, det är tre strängar. Ja, det var... Ja, vi får lyssna på det sen. Följ med mig ljuset så jag ser mig. Eller bara här. Stå bara här så jag ser. Det är bara här jag behöver se där.
Kom med på att ta oss. Hoppas att vi funkar bättre den här. Kom med på att ta oss. Hoppas att vi funkar bättre den här. Kom med på att ta oss. Falu fängelse gav oss massor av dokumentation men även personliga upplevelser i form av beröring samt eventuell paranormal kyla. Att energier tar på oss är inget konstigt då vi flera gånger uppmanar dem till detta. Det konstiga dunkandet vi hörde är även det svårt att hitta en förklaring till. Kan det vara så enkelt som att någon person på våningen ovanför oss förde oväsen? Eller var det någon som eventuellt dunkade på dörren? Om vi pratar elektroniska röstfenomen så fick vi de vanliga hallå, ja och nej på frågor vi ställde. Rösten som säger yes box är intressant då detta var eventuellt ett sätt man pratade på tidigare. Cellerna gav oss massor av bra RF. När vi är i trappan så får vi två RF där det låter som hjälp mig och hjälp. Kan det vara ett energiminne i form av en fånge som ropar på hjälp? Vi får även RF som säger lyssna och passa dig, så visst finns det energier på platsen. Här är vår tre mest intressanta RF från Falu fängelse. Om ni är en man här inne, kom fram till oss och prata. Vi vill vara väl, vi vill kommunicera med er. Vi vill få lite bekräftade... Vi får lite bekräftelse på att det finns energier här. Ja, jag tänker inte säga. Nej, jag tycker det är en guest box. Ja, exakt, guest box. Det är ungefär, ja, vi, så när jag säger det så här. Jag är så van att säga, det är fruga, du skulle. Det är fruga, du skulle. Det är fruga, du skulle. Vems stol är det här? Pass, det är bara här jag behöver se där.